Inte samma. Det är inte de då? Nej. Nej! Jag ska skicka den här. Ja, bra. Sisten, kom igen då. Ja, jag vågar inte gå på den sån. Ah. Det var en liten touch. Så vi går. Åh. Men någon har väl den? Pass. Ah, var det någon som krockade med mig? Ja, det var jag. Skott! Inne. Nej, jag försöker styra den där. Det har varit snyggt. Mm. Bra bomba! Jag är med hem. Ja, jag ser vad som händer. De fupplar bort sig själva. Gå på den, Lars. Bara låta han valla upp den till ett skott och så. Jag kommer in på in i mitten här. Fan. Ja, sprängd. What the fuck. Ja, men... Jag ser det två här. Då är det två. Underdus. Jag vet inte om någon kommer bakom så jag vågar inte släppa den bara. Bra. Du. Det var ett litet turbo kvar. Jag kan lyfta. Vilken lyftning! Ja men du skojar eller? Vumpa hem! Ja men skojar men. Ja, den är inte. Vad fan, Bumpa, såg du inte det skottet? Du är miles away liksom. Åh, men herregud. Jag har verkligen alla tre här alltså. De är jag tänkte säga, men nu blir vi också det såg jag. Ja. Oj. Stämt på så kör ni. Jag har den. Jag har ju bevägen här. Nej. Nej! Åh, fan. Nej, jag har fått släppa där bak, jag tror jag. Nej, men vem är som har jag? Jag! Johan Andreasson där. Byta fokus när du har bollen mot dig. Ja, men vadå, vad fan? Jag har sett att bollen kom till mig där. Det är bara kul att hacka lite på dig. Nej, jag har ingen turbo! En gång till. Ja. Ja, ingen turbo. Jag hämtar. Vi har två mål kort så vi får spela lite aggressivt nu. Åh, det måste jag ha det där.
Ja, men vad är det för lyftning? Alltså på riktigt! Men du var ju... Jag trodde det var jag som gjorde det här faktiskt. Födde. Det var väl ingen som gör något? Nej, ja. Ja, det var bara en ny länk. Epic eller vad? Du med lodge. Asså, kör han sönder mig istället för att... Vad säger man? Go, go, go! Go, go, go! Ja, men va? Det är bara att satsa när det är en sån här tid kvar. Ja, ja. GG. Är vi salty? No. Party lite left. Va? Du lämna? Nej. Står searching här, men okej då. Kanske för säkerhets skull och så. Jag tror en match till. Ja. Okay. Sounds fair. Kanske två. Jag kan nog bara köra en till. Sen ska jag nog kolla på något annat. Då blir det köra ett Ozark-avsnitt här. Ett vad? Ozark. Noahs Ark? Nej, absolut inte. Sorry. Ozark. Är det inte så? Med ett Z. Jag minns fel. Ozark. Du. Vad var det till det? Ta det sig. Ja, helvete, vad tid det tar nu då? Ja, jag ska bara nu så. En sista match, sen så nöjer vi oss. Nej, sen så får vi avsnitt och bråkar. Kolla på något annat. Nu sen. Kör du. Jättrar. Han är inte upp på den. Jo, kanske gjorde det. Jag flög något ordentligt alltså. Det är ganska riskabelt att du går på den där, kan jag säga. Så vad som hände. Okej, jag har det. Ja, okej. Den här assisten alltså. Nej! Fick jag ingen assist på för det. Ja, fan, touchar den där. Fan också. Det går inte fort. Nej, han är ju inte fort. Det var helt slut. 10 minuter ungefär. Den blir inte dålig. Ah, ska jag hoppa upp alltså. Bra, bra. Nice. Jag kan stå på. Ja, ah, han är inte fram. Åh, jävlar, så alltså, fick sladdet. Jag har den. Bra. Nej, du är inte fram. Jag tror jag kan få den här. Fan, vad dåligt av mig. Bort med han.
lyft upp den här. Ja. Nej. Jo, oh, den var snygg för att se bompa där, fast han var lite för nära. Det är inte så mycket boost igen. Nej. Men det var snyggt ändå. Oj! Jag tittar emot... Nej men hur... Åh, oh, vilken niss. Oh, sorry. Jag sitter så nej. Nej, det jag... Visst inte riktigt hur jag skulle göra, för jag hade stod så bra linead för skottet innan, men så skickade Pelle iväg med det här, så... Sen bara, ska jag göra någonting åt det här nu, eller? Oh. Oh. Nej! Tredje! Jag knoppar bort den målvakten här efter, ja, bort med han! Tredje skottet. En ribba, en stolpe och sen in i mål. Ja, det är nästan det här, heter de. Harlem Globetrotters. Oh! Nej. Alltså han skickar iväg mig tyvärr. Ah, shit vad den steg. Nej! Jag har känt att jag skulle lyfta den sådär snyggt där. Helt efter. Nej, jag spelar alltid mer salt där. Den är inte... Jävlar, han svängde in på den. Vad snyggt då. Sjunga väldigt väl. Den mot mål, rätt mål. Jag hände upp på den när jag kom precis tillbaka ur kameran. Det var en skarvning på mig, eller vad var det skönt? Ja, du var löden två gånger, tror jag. Nej, försök inte. Och där var inte planen att jag skulle missa bollen i sidan. Var det? Alltså, du ville träffa den, ja. Ja, jag vill träffa den. Första gången. Au! Ja, snyggt. Nej, jag måste ju chansa här. Nej! Ja. Ho, hände! Ho, hände! Det är ingen fart att göra någonting här. Inte ett mål till nu, inte ett mål i baken nu. Oh! Upp med den. Ha. Aj! Var är den jag? Låten dö. Jag går hem. Låten dö. Ja, just det. Det är vid den där dön. Eller är det något roligt i den här matchen? Vi kan spara den. Så, godnatt! Ja, godnatt!